på fint då. Den går fint. Det är synd att man inte får bara. Ja, jag vet inte, jag tror vi skippar hela den rundgången, för jag åker runt mer än det kan man också göra. Varsågod. Jag har inga problem. Dokumentera. Det är det som är roligast. Är det det där? Det finns såna här hemsidor och på Facebook och sånt. Jaha, är det lite sån här hobbygrej då? Ja, man är kryss och fint. Vad sa du? Högst upp till tre, det var längre att få ett åka. Plan tre, precis. Så du ser, det står på de här röda. Ja. Så. Jag har fått en julklapp. Underbart. Tackar vi för det.